har vi den 50-åriga vd:n från Täby, Edvin Rud. Edvin Rud är nämligen ingen vanlig 50-årig vd-typ från Täby. Hur mycket ninja är det att vara vd? Man får jobba med så många olika saker. Och ninja varje kanske är lite grann samma sak, att man får vara lite stark på allt. Jag har ju mitt gym bara 4 våningar ner med hissen, så det går ju snabbt att ta sig dit. Extra högt. Jag är ändå ganska lugn och självsäker, va? I och med att jag är lite äldre och lite mer erfarenhet så blir jag inte så där nervös och stressad över situationen. Så jag ska försöka liksom att använda sån här erfarenhet och ett lugn för att kanske klara mig mot de lite yngre, starkare konkurrenterna. Han böjer kroppen framåt, får med alla stora muskelgrupperna, och där är han nere. Och det är bara väggen kvar. Nu vill vi inte ha en vd som går in i väggen, vi vill ha en vd som går upp för väggen. Ja, kom igen nu. Upp med dig. Upp med dig. Ja! Edvin uppe. Edvin är uppe. Härligt. Snyggt. Nej, jag ska vara ärlig. Jag trodde nog att med tanke på hans träningsbakgrund och ålder att han hade tagit sig vatten över huvudet här, men det hade han inte. Nej, kolla här. Mycket snyggt. Väldigt taktiskt och smart. Ja, och den 50-årige vd:n Edvin Rud är i semifinal i Ninja Warrior.